bara den här magen nu, alltså jag har insett det. Det var ett fyllo här på Götgatan som bara tittade på mig och bara, du är gravid! Jag tror man fick reda på det så förr i tiden, att det var något fyllo som skrek åt en. Skulle jag vara lite ball och bara, va? Men mysigt va, man blir glad lite när man ser kulan. Jag ser alltid så här, folk tittar på kularna så blir de så glada. Sen efter en stund så glider de iväg så här och bara, liksom blicken blir något annat. Och då vet jag att de föreställer sig hur bebisen blev till. De ser hur det går för Glenn Killing och bara... Nej, det är inte trevligt för någon. Jag var ju där, det var inte kul. Det var hemskt. Men det är mysigt va, det är många som vill ta liksom. Jag har verkligen inget emot det, jag tycker att det är mysigt bara. Är det någon som vill känna? Vill du känna lite? Känna lite på magen kanske? Det är ganska kul. Kul va? Nej, förlåt. Det var en reflex. I'm sorry. Hemskt ledsen. Det är jättekonstigt och ologiskt, men man blir väldigt kåt när man är gravid. Det är jättekonstigt. Det är liksom klart, det är färdigt, men ändå så bara vill man ligga hela tiden. Så det var därför din hand fick slanka upp på tutten. Jag är hemskt ledsen. Det är fruktansvärt. Du föreställer dig hur det är för min kille. Det är jättehemskt. Han låtsas sova hela tiden. 9 månader så snart har han låtsas sova. Jag vet att han låtsas för hans rygg skakar så här bara. I sängen. Jag bara, älskling. Sover du? Älskling. Hemskt för honom. Så ljuger jag också för honom. Så här, säger grejer så här, som barnmorskan har sagt. Jag bara, jag kom från barnmorskan nu. Hon sa det att... För grejen är, jag är för fet och trött för att ligga liksom, men jag vill ändå att det ska hända. Så jag säger, barnmorskan sa att det är hemskt viktigt nu att jag får i mig mycket glass och att du går ner på mig jätteofta. Det var det hon sa. Allt för bebisen va? Ja, det är synd om honom. Så ställer jag glassförpackningen på magen så och bara äter direkt ur den och bara pekar med skeden så. Och sen när ni är snäll och är där nere så bara, när du ändå är där kan du klippa tånaglarna också. Älskar dig.